3159 eller 3211, 4145 eller 4170. Okej. Okay. Skriv en ekvation till bilden och lös ekvationen. Ska vi titta på A först då? I A ser vi att det är hela 59, men vi har 29. Addera med x är lika med 159. Då har vi 29, addera med 2x är lika med 159. Om vi dividerar, subtraherar här båda led med 29, så har vi 2x är lika med 130. Då har vi dividerat båda led med 2, så har vi x är lika med 65. Så den här längden är 65 och 65 och sen plus 29. Det blir 159. Ska vi titta på B? Så har vi på ena sida, vänster sida, så har vi 70. Och på höger sida så har vi 2x, och därmed 20. Vi sätter båda led med 20. Så har vi 2x är lika med 50. Dividerar båda led med 2. Så får vi x är lika med 25. Så den här x där, tyngden är 25. Och det är också 25. Det blir 50 plus 2 är det blir 70.